dörrjäveln gick aldrig igen. Men jag var utanför och tryckte den lite till så då. Vänta. Så jag får stänga igen min dörr så jag åker iväg. Det är inte liten hiss här. Vad är det då? Vad fan, jag försöker kolla upp. Ja, försöker åka upp igen då. Ja, men hjälp mig, stäng igen. Den åkte precis. Den här vill jag åka. Jo, nu måste du. Va? Jo, nu måste du. Nej. Skoja. Någon har lagt i en pann här inne. Va? Ja, den där var inte den nyss. Nej, vad fan sicken. Jag ska inte bli överlast nu. Nej, jag tror inte. Ska ner. Ja. Ah, okay.
varningarna. Huvudingång.